René Nyberg tackar för sig, tokhyllas efter sista avsnittet, du är bäst. Renés Nyberg har återigen bjudit på fantastiska avsnitt från Stockholms skärgård med spännande gäster. Men under onsdagen sändes säsongens sista program och nu tokhyllas hon av tittarna, som redan nu vill se mer. Jag önskar dig välkommen tillbaka René, du är bäst, skriver en person i Nöjeslivets kommentarsfält på Facebook. Under årets första månader kan solen mot kinden, sill och potatis, väldoftande blommor, hallonsaft och morgondopp vid bryggan kännas ganska långt bort. Prinsessan Diana, vad var det egentligen som hände? Vem bar skulden? Och vad blev hennes sista ord? Lyssna på Nöjeslivets nya podcast här. Men under senaste åren har vi fått drömma oss tillbaks till sommarens härligheter på bästa sändningstid i TV4 tillsammans med René Nyberg. Renés brygga 2023. Där får vi se programledaren bjuda in folkkära artister, tv-profiler, sportpersonligheter och andra intressanta gäster till en drömlig plats i Stockholms skärgård. Det bjuds på underhållning, skratt, spännande möten och djupa samtal om livets med- och motgångar. Programmet har sänts sedan 2015 och redan när det kom blev det en succé, som därefter bara har fortsatt. Många roliga aktiviteter i programmet. René Nyberg är ett välkänt ansikte och en hyllad programledare som tillsammans med sina gäster skapar en varm och mysig tillvaro vid bryggan. Den här säsongen har vi bland annat fått följa med när Kikki Danielsson, Sanna Nilsen, Anders Bagge, Charlotte Kalla och Claes Malmberg kommit på besök. Det har lagats mat, spelats spel, åkts båt, badats och pratats om allt mellan himmel och jord. Nu tackar René för sig. Men nu har den här säsongen kommit till sitt slut och under onsdagen sändes det sista avsnittet för den här gången. Då var det Elin Kjos, Claes Eriksson och Per Lernström som stod för sällskapet. Vilken härlig avslutning och vilken fantastisk sommar, säger René i slutet av programmet. Och det verkar utan tvekan som att även den här säsongen har varit oerhört uppskattad av tv-tittarna. Tokhyllas av tittarna. I Nöjeslivets kommentarsfält på Facebook hyllas nu René Nyberg efter alla fina onsdagar. Jag önskar dig välkommen tillbaka René, du är bäst. Så bra program och vilka underbara gäster du har varje gång. Helt underbart program, vilken avslutning, och vilka fina samtal och så mycket skratt. Fantastisk blandning av djupaste allvar och humor. Hoppas verkligen programmet kommer tillbaka, och René är en fantastisk programledare, så duktig på att lyssna och ställa frågor på ett ödmjukt sätt. Ja, René, du är bäst innehåller så mycket kärlek, omtanke och det som verkligen är livet. Hoppas på fler program. Programmet är så trevligt och René har en fantastisk intervjuförmåga och lyssnar in och fortsätter varsamt. Det är både glädje och stort allvar i hela upplägget av programmen. Så mysigt att få träffa alla Renés gäster. Se fram emot nästa omgång och ett varmt tack.